Så här efter semester så kanske vissa känner av solen om man har haft tur och har lite sol på semester. Man kan ha blivit torr i huden eller fått utslag och så vidare. Då ska ni titta extra noga nu. För vi ska nämligen prata om oljor som boostar både in- och utsidan tillsammans med Hanna Sjöström. Det är så roligt att ha dig här. Tack. Jag sålde ju inte in det här jättebra. Nej, jag såg det. Jag tog en liten provsmak här av en av oljorna och det var ju inte gott. Nej, alltså, bra för ja, oss. Men så här är det. Jag får ju så mycket frågor. Hjälp, jag är så torr och det spelar ingen roll hur mycket jag smörjer mig. Det blir inte bra. Och då brukar jag säga så här att ja, du kanske är torr på insidan. Och många som har eksem, de kan ha brist på fettsyror som de inte får i sig via den naturliga maten. Och då, bland annat har man tittat på det här på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Och då är det så att då kan man faktiskt tillföra oljor invärtes. Och det har man ju gjort, det har ju alla andra i många länder gjort i tusentals år. Och för oss svenskar så är inte det kanske så vanligt, men omega-3 är det många som tar för hjärtat. Just det. Även så här, och det är ju en olja som också är bra för huden. Det tar man ju som kapsel ofta. Ja, är precis. Det som finns här, kanske? Nej, det där är faktiskt nattljusolja som är en jättebra olja som innehåller ett ämne som heter GLA som är en jättebra fettsyra. Och den är särskilt bra för lite åldrad hud. Men GLA är också, det har man ju också forskat på, är jättebra för hormonerna. Så det finns massa hälsofördelar med oljorna generellt. Alltså vegetabiliska bra oljor. Ja. Det du fick var ju en blandning av sesamolja, nattljusolja och så fick du någonting i här som heter svartkumminolja. Ja. Och det låter mycket det var bra. Det inte var jättegott. Nej, men det är en olja som man har använt alltså, i tusentals år, bland annat i Mellanöstern. Och den har man använt för att ta ner högt blodtryck och man använder den för matsmältning och sådär. Så det är fantastiskt ja, bra för oss. Jag tycker vi ska ta, alltså oljorna är riktigt bra. Men hur, om man nu ska ta för invärtesbruk, här är det ju som ja, det var så väldigt mycket. Precis, ja men det räcker med en eller två matskedar. Ja. Om man inte vill, nu smakar du tyckte inte det var så gott, men du tog lite linfröolja är det där. Mm. Ja, och ta en mun av den varje morgon tycker jag. Varje morgon? Så kommer du att se att huden återfuktas. Och det kanske inte är jättegott, nej, men du kan ju faktiskt hälla i lite i en smoothie. Man kan disguisa det lite grann. Det här var ju, var det linfröolja? Den var ju inte svår att dricka faktiskt. Kan jag säga. Så att, det är många som tycker den inte smakar jättegott. Men ja, det är, man kan blanda. Gott vet jag inte. Nej, precis. Men jag brukar alltid rekommendera alla att ta en olja för invärtesbruk så kommer huden att reparera sig. Och särskilt då för sådana som har eksem. För det är just en brist på fettsyrorna som man har i blodet. Och då ser man direkt effekt. Jag har slarvat med att ta invärtesolja nu under sommaren och det är verkligen nu du man märker det. Jag märker det direkt. Huden blir spröd och torr och sen spelar det ingen roll för man smörjer och ingenting händer liksom. Jättebra tips. Olja upp oss på insidan. Den här hampafröoljan är jättegod. Den kan man ju faktiskt ringla på salladen. Och likadant olivolja också. Ös på. Den här va. Den och den är faktiskt riktigt god. Men du, oljor då för utvärtesbruk, om du tittar på dem. Men är det inte så att huden kan bli väldigt oljeblank? Ja, och det där, och precis så tänkte jag också. Jag tänkte, ska jag ha en kroppsolja? Då kommer jag ju se ut som en sån här bodybuilder som är alldeles glansig. Och kläderna kommer bli kladdiga. Men så är det ju inte riktigt. Därför att olika oljor har olika egenskaper. Många av dem är ganska torra, så de absorberar snabbt i huden. Och huden tar upp dem. Och de innehåller ju en massa nyttiga då fettsyror igen, som man kan mata huden med. Och vitaminer och mineraler. Och många av dem är antiseptiska. Så att men det finns en sån här idé om att oljor är lite äckliga. Gladdigt, men ska man använda dem som man använder en hudkräm? Ja, jag öser på med kroppsolja precis just nu när man har varit i solen. För då håller också solbrännan längre tycker jag. Just det. Och då finns det ju så här, dels färdigblandade i fina förpackningar där företagen har hittat liksom, vilka är de bästa vegetabiliska oljorna för torr hud eller vilka är de bästa för mogen hud till exempel. Men det som är lite kul är att det kommer rena oljor nu som vi vanliga människor kan köpa så kan vi hitta på och blanda lite själv. Och så kan man bara läsa på om dem egentligen. Ja, och det finns hur mycket som helst skrivet om oljor. Och det som är så roligt nu är också att det kommer en massa exotiska oljor. Till exempel här har vi en baobab. Det är ett jättestort träd som bland annat växer på Madagaskar. Och det är en olja som man har utvunnit från de träden också i sen urminnes tider och använt invärtes och utvärtes. Jättebra på torr hud som är lite eksemig och sådär. Och sen finns det ju här har vi den här svart kumminoljan bland annat. Just det. Och den
man kan ju liksom smörja in sig på kvällen och sen så kan man luta sig tillbaka och ta ett par droppar i munnen och så. Man ska egentligen inte vara rädd för olja, man ska olja in sig både på in- och utsidan. Ja. Och i ansiktet så, då kan man använda olja liksom under sin vanliga kräm. Jag brukar alltid använda ansiktsolja som serum. Det efter jag har rengjort mig och sen så kan jag ta en ansiktskräm på det. Och då blir det det här härliga glowet som jag gillar. Mm. Jag gillar inte när man är, och så när man är lite äldre, då får man bort torrhetsrynkorna. Huden blir elastisk på ett helt annat sätt än de här vattenbaserade serumerna som kanske hjälper till att lyfta lite grann, men här får du en långvarig liksom fin effekt på huden. Det var inte jättegott, men jag är ändå helt såld på olja. Tack snälla Anna.